Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi se vilka jag kommer nominera till kulturbana. Vi börjar med årets youtuber. Här kommer jag faktiskt ta I Just Want To Be Cool. För de är roliga. Många tar random making movies. Jag tycker I Just Want To Be Cool. Årets video. Här tar jag Citrus. Inspiration. Ett år av träning. Grym video. Årets stjärnskott. Jag bara tog någon. Det blev Amanda Lundgren. Jag vet inte varför. Årets serie. Gissa YouTuben. El Chile Matismus. Spamma sönder den röstningen alltså. Rösta nu. Årets style-video. Kolla inte på style. Den enda jag vet vem det är Thomas Sekelius typ. Så jag förtog den. Årets musikklipp. Bara för att vara lite rolig tog jag Tis Manfred. För han kommer ändå inte vinna. Årets collab. Enkelt. Gissa YouTubers. Först så gissa YouTubern. Konstigt. El Chile Matismus. Japp. Årets humor. Samma här. I Just Want To Be Cool. Vilket bra. Årets löfte. Skriv Mapadax. Om inte Mapadax, Sigo. Något av dem. Jag för Sigo kommer ändå vinna. Om någon anledning. Årets gamer. Alla tar upp Sampe V2. Men jag tar GG Frolle. Bara för en FIFA. Vloggare. Vlad just det. Vlad Racer. Han är ju grym. Och det är action. Här tar jag faktiskt Skill Queens för att gilla fotboll. Jag vet att de bäst på action kommer vinna. Bara för att jag tar Skill Queens. Och ett Facebook. Kolla inte på Facebook så jag bara tog någon. Jag tar många till han så okej. Och ett Snapchat. Där jag är Jockeboy. För han levererat riktigt mycket. Och ett Instagram. Jag vet inte om det är jag tog någon. Men jag kan visa de mest intressanta. Här, den här videon kan jag visa. Den startar. Den startar inte. Okej. Konstigt, jag gör en på igen. Nej, det brukar konstigt. Men det var i alla fall dem. Och alla de har blivit nominerade. Men. Vad heter bara rätt? Årets koll. Här, årets löfte. Här. Om ni kan ta mappa här, så jo, alla där vi kan. För det tycks så här. Sigo 8 år och upp. Senare tar jag emot ett pris. Och varför får jag massa snaps? Joj. Ja. Vem vet. Vänta. Årets stjärnskott var det. Årets serie. Men så är det också snaps. Annars säger jag att Felix recenserar. De är roliga. Men ta gissa youtubern. Det är så gissa youtubern. Konstigt. Årets serie. Här. Så hur mycket prenumeranter har de? Shit. Vänta va? Okej. Det var allt för den här videon och så. Hör den. Hör den. Hör den. Hör den.